Hej välkommen tillbaka det här är Nick Agrian Jag ska gå igenom eh, Hur stor är delen? Det är den som vi ska gå igenom. Och, eh, du hittar den i sidan 29 till 32 i boken Matematik grundvux delkurs 3. Så om du vill hänga med så öppnar du boken i sidan 29. Ska vi titta. När vi pratar om delen då pratar vi om hur som finns i, ja. om vi skulle bara plocka en del av den, det är den som är delen, alltså delen av det hela. Om man ser så. Så till exempel om den här plommon, äh, frukterna, äh, har vi 12 stycken och vi vill bara plocka en tredjedel av den så om jag skulle dela den här i tre högar då så har jag tre höger där så ser jag att det är fyra stycken plommonfrukter i varje del. Hur man gör med det så tar, gör man så här 12 dividerar. en tredjedel av 12 betyder det. Så om man multiplicerar den här så har vi 12 Dividerar med 3 så får vi 4. Okej, okay. ska vi titta på några exempel då. Här, en femtedel av 20 så har vi en femtedel multiplicerat med 20 så har vi om vi multiplicerar den så har vi 20 dividerat med 5 så har vi 4 kronor. Och här är det, det finns två olika sätt att göra den här. Det första är att vi har en fjärdedel av 60 då är det eh, 60 dividerat med 4 lika med 15 kg, Men jag behöver 3, så jag måste multiplicera det med 3. Så har jag 45 kg. Och det är det jag är svaret. Eller man kan göra det direkt. Man kan göra så här. 3 fjärdedelar av 60 så multiplicerar jag den. Eller jag kan göra det här 180 dividera med 4 och sen dividerar jag den. Det kan vara jättesvårt när det handlar om, om uh, stora tal. Så vad ni kan göra är tre fjärdedelar multiplicerat med 60. Vad du kan göra är, du ska inte räkna än. Du är där om 4. men här räknar du den här. Då blir det mycket lättare. Så multiplicerar med 15 så har jag uh, 45 kilo. Ett annat sätt att räkna den är att jag ska rita en, en hel. Så. Och så delar jag den i fyra därför det är den som visar. Och sen lägger jag uh, 60 i eh, 15 i varenda 15, 15, 15. 15. Där är ju 60. Det betyder att jag behöver tre stycken av den, tre fjärdedelar. Då räknar jag gånger, äh, 15 gånger 3. Är jag 45. Okej, ska vi titta nästa exempel till. Här är det. Hur mycket är tre fjärdedelar av en timme. Vi har räknat ju egentligen den här så jag ska inte förklara riktigt nu. Äh, multiplicerar med 60 så vet vi att det är ju tre Multiplicerat med 60 genom fyra. Det vet vi redan att det är 45 minuter som vi har gjort innan här med den här, tre fjärdedelar av 60 är ju samma sak. En timme är ju 60 minuter. Och det kan man väl säga också 3 kvart säger man också oftast. Men om vi säger så här tre femtedelar eh, av en timme, alltså 60 så kan vi kanske det lite lättare, lite svårare. Så har vi 3. multiplicerar med 60 genom fem. Så har vi 3 multiplicerat med. Vi kan dividera det redan. Då får vi 12. Okej, okay. där 6 dividerar med 5 är ju 1 eh, och sen 1 där så 10 dividerar med 5 är ju 2. Så det är 12. Så har vi 36 minuter. Det är inte så svårt. Okej, okay. den här då har vi 0,2 det vet vi redan att 0,2 är en femtedel. Så har vi en femtedel multiplicerad med 60. Så har vi 60 dividerat med 5. Då har vi 12 minuter. Eller om du, in, du kommer inte ihåg att det är en femtedel, 0,2 är en femtedel. Du kan göra så här 0,2. multiplicerat med 60. Så har vi 60 gånger 2 är ju 120. Men jag måste säga en decimal så skriver jag kommatecken där så har jag bara 12 minuter. Det är också okej. Okay. Eller man kan göra så här. Jag har två tiondelar Multiplicera med 60, det är 0,2. Det är två tiondelar. Då har jag två multiplicerar med 60 det är där med 10. Då vet jag att det här är 6. Så jag 2 med 6 eller lika 12. Så det är upp till er hur, hur skulle ni göra. Och sen, om du är redo med den, så går du till sidan 31 då. Är det det? Ja, 31. Och titta på 103 upp till sidan 33 upp till 123. Och sen vi ses till nästa genomgång. Här är så